Garageportarna är inte alls säkra. Den här får jag kolla. Jag åker fast med den här pinnen i bästa fall. Och sen får jag alltid ta koll så att inte barnen är här onda när vi är här ute. Jag är jättedålig på att be om hjälp. Jag vill klara mig själv. Det första jag gjorde var att köpa ett par snickarbyxor. För att jag skulle liksom på något vis hävda mig för mig själv att har jag bara byxorna på så klarar jag det. Så jag har tagit lite små projekt, men man är inte övermänsklig. Mitt mål är att jag ska i alla fall bo kvar så länge jag kan och orka själv också. Det är ett ansvar att ha ett hus. Så att det är ju en stress som alltid är där på axlarna. Hon har väldigt svårt att be om hjälp, så ibland får man liksom ta sig hit och skicka iväg henne. Liksom. Det har varit som full rush liksom sen det här hände. Och jag tror inte heller att hon har fått sorg klokt heller. Erika är ju otroligt stark i många avseenden, men ibland måste hon få vara ledsen också. Vi saknar det där att kliva in genom dörren och få se han stå där i sin arbetskläder som han hade på sig nästan dygnet runt när vi var hemma. Jag saknar att inte han och jag kan dela ansvaret över barnen. I och med deras ögonsjukdomar och kan vara den som peppar och stöttar oss. Sen så saknar vi hans värme, hans famn. Och vi ser i julen, jag kommer hem. Nämen, vad fint, sitter någon och sjunger här. Hej. Hallå. Hej. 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 Erika, förstår jag. Hej, Erika. Hej. Erika. Hej. Hej, Viggo. Hur är läget? Vilda, tjena, heter Janne. Trevligt att träffas. Erika, här dundrar vi in. För vi vet ju att ni har varit med om en riktigt, riktigt jobbig resa. Och att det är lite motigt. Och att ni kanske skulle behöva lite hjälp för att kunna faktiskt bo kvar i huset. Ja. Och det är lite kyrskallig och vill inte riktigt be om hjälp. Är det så? Så kan det nog vara. Mm. Ja. Men vi är här och vi vill jättegärna hjälpa er. Om vi får. Det får ni. Japp! Japp! Vi har fått en grej från Vilda. Ja, det är kaos kan jag säga. Det är 10 000 tankar tror jag. Okej, okay, ja. Okej, okay, men ska jag veta. Du andas bara lite först. Så.